kör vi. M-Dub making money. Money making M-Dub. Vad ska vi nu då? Ja, Bjarka. Blades! Ja. Jag ska lära dem lite sista trick här nu. Det är den alltså. Har ni plugga franska rätt i skolan? Le du alp. Det är riktigt lika mycket inlevelse den här gången. Le du alp. Föra fransosen själv då. Le du alp. Is that. Nu är det sista träningen innan vi åker imorgon tidigt. Kan jag ha några tray bombs kanske? Varje gång man försöker cheata med uppvärmningen på blades, då får man alltid smaka på ryggen typ eller någonting. Lite. Nice att värma upp med inlands. Det här ska bli intressant. Henrik Arlo, Jesper Tjadur, trippel. Man vill ha sig lite fart som möjligt här. Bir! Har du godkänt? Ah, forme! Aluminium, det är bättre speed. Jag läste på internet. Ska visa svenska grabbarna hur man kör och bastar. Ja, det är sjukt då! My god! Det här var typ ganska fett. Yes! Nu kör vi! Kina! Peking! Jag ska fan till Peking! Sen gör man test varje dag. Ja, det är inte så jävla noga. Man får göra lite som man vill. Det är typ det enda som kan stoppa oss nu alltså. Tjena! Hur är läget? Det är bra. Vi bara mata på här vi. 35 kilo. Ja, den här är lightweight. Den här väskan väger ju tyngst med PlayStation och alla munskydd och grejer. Jag sa i bilen att jackorna ser ut som Postnord. Jag har som kan ha den här, är helt rak. Vad är det då? Akkrediteringen, den får man vara rädd om. Så där heter jag på kinesiska tror jag. Jag heter Stormare i god. Du har lite goggles-glipa. Brushina. Pro-tip. Inte ont i öronen. Ta en bonus. Knöjt. Boost. Ja, det skiter sig. Det är storm, det är covid, det är förseningar, ja. Det är inte bra. Hallå, är det bra? Du, vi sitter här på flygplatsen och är riktigt försenade och hungriga. Jag tänkte kolla om du vill köra hit med lite mat. Shoutout till Krille och Jocke som hämtade mat på Max när vi var i nöd. Snabb delivery. Nu är flyget äntligen här. Då drar vi då. Det var jättekallt. Ser du att det är inget eller? Nej. Jag inte. Jag känner som utomjording. Så här ställe så vill jag åka på den alltså. Jurassic Park. Du ser när bäcken blir så där vet du. Alla bäckar blir alltid. Welcome to Beijing 2022 Winter Olympics. Back to back pretzel. Fuck pretzels. Smak på pinnen. Jag står i kallingar och jag pratar med farsan i telefon. Tjena! Tja! Vad sa Brugino? Nu drar vi. Klockan är 6:02. Vi två är redo. De andra kommer väl nu. Sen är bara Beijing. What's up? Represent. Vi har två identiska skidbägar. Tre stycken skidor, ett par och en extra skida i varje. Två i par hjälmar, två par pjäxor, några par handskar, det man behöver. Sen har vi ju hela OS-väskan med alla OS-grejer. Sen har vi lite det nödvändiga passet, akkrediteringen, datorn, PS4 och här har vi masken som ser ut som en himla
NASA mission. Let's go. Tong Xian Changsu Chiuba Jiubai Jisheng Wu Sai Na Kei Shang Wang. Where can I get online? Fan, shit out. Det där är 2020 Jeppe. Two on, four out. Nu åker vi. Det låter fett mycket här inne. Alltså den får typ 9 av 10 alltså. Vart är vi nu, Digge? Zürich. Och hur länge ska vi vara här då? I typ 7 timmar tror jag. Till Peking. Vi har... China baby, I'm coming for you. Jäklar vad sur hon var på mig. Räcker det där för flyget? Typ inte, jag ville byta typ varje timme egentligen. Vi ska på OS liksom, varför är det då? Kämpsu! Get some lunch! Monster shots! Den där är ju någon ny Disney. Vi kommer sitta på flyget i 8441 kilometer. Vi swabar vidare till nästa scen. Nu ses vi vid ett senare tillfälle. Hej då! Nu är vi i Kina. Massa norska längdåkare typ. Johaug och planet. Och nu är det lite OS-vibes här. Vi var så jävla oroliga. Vi har varit här typ. Vi har väntat en timme typ. All right, thank you guys. To the bus. Ja, nu är snart OS-byn. Välkommen hit. Sweet. Där kan ni äta på KFC och Pizza Hut. Tjena! Ja! Hur är läget? Det är bra. Ja, det är bra. Jag är lite trött bara. Det är freestylehuset vi bor på. The Broken då? Ja, Broken är väl under. Nu är vi i byn. Testerna är gjorda, vi har inte fått svar än. Känns helt okej. Okay. Vi får se i nästa video. Det är en liten cliffhanger. Nu får vi se nästa video. Är det slut på videon redan? Ja, nu får det räcka här. Vi har knappt börjat. Vi har 2 minuter batteri kvar. Okej. Hej då.